Ja, Då har det blivit dags för veckans doktor Mikael. Och idag Mikael, ska vi prata om ALS. en riktigt hemsk sjukdom. Ja, sjukdom. Det är ett mycket allvarligt... Det är en förlamningssjukdom som drabbar drygt 200 personer om året. och Man har ganska begränsad överlevnad eh, av den. här. så att, eh, Det är Många som känner till den. och Det är väl framför allt för dess eh, ganska snabba förlopp. Och, och den är ju liksom... Väl, det finns ju ingen bot mot den, och den är väldigt svårbehandlad. Man kan underlätta lite och Den är, är ju allvarlig, och det är ett stort lidande för de som, som får sjukdomen. Mm. Eh, jag tänkte jag skulle ändå berätta lite vad det är som händer. Mm. Det är nämligen så att det, vi har ju nervceller eh, överallt, men framför allt i ryggmärgen som jag har här på mittersta eh, raben. Och det var så man tänkte att det började. med det speciella det eh, Nerver som sköter om motoriken för oss. Och det var så man, ha, man har sett den. Eh, och den har olika namn i olika länder. Och i början hade man ju inte en aning om vad det var för någonting. Jag vet, alltså det, bör, det finns något som heter Lou Gehrig disease. Eh, det amerikanska namnet. Det drabbar en baseballspelare. Och man, man prövar alla möjliga, allt från elchocker till allting. Och det hjälper ju naturligtvis inte mot nervceller som dör. Men det drabbar också hjärnan och drabbar musklerna. Det finns tre huvudtyper, och det beror på varifrån symptomen börjar. Om det börjar i benen, till exempel. då får Man en självklart symptom. Man självklart kan få en svag fot, eller man blir svag i höften, eller en hand eller en arm. Och då, kan man, då är det lite osäkert på vad det finns för diagnos. Det finns flera diagnoser. där man har det symptomet. Sen finns det en, en form av ALS -en där man har symtom från mun och svalg. Och det börjar med talsvårigheter och sväljsvårigheter. Och sen har man en där man har en slapp förlamning och inte så mycket av de andra symptomen då vad det gäller mun och symtomen. Är det nåt av de här som är vanligare? än de andra? Eh, det de, de, de är, de, de är den översta gruppen, kan man väl säga. Mm. De, allt eftersom sjukdomen förlöper så kommer man få alla de Här symptomen. Mm. Så småningom. Så småningom. Mm. Eh, och det har då, och här är det då, eh, några kända personer mm. som har eh, drabbats av den. Basebollspelaren Stephen Hawkins, den kände fysiken, mm. som har haft det. Då, eh, i 50 år. Vilket... Han är väl en av få som har levt så pass länge med ja, det. Det vittnar ju om att det finns flera olika sorter av det här som mm. har lite olika eh, eh, eller lite oerhört olika förlopp då. Men den stora eh, gruppen, mer än 90 procent, har en väldigt begränsad överlevnad. Mm. Eh, och här är Ulla-Karin och Maj som drabbas och skrev ju om det där, har skrivit mm. böcker om den tiden med mm. sjukdomen som de hade. Fantor, och... kan ja. mm, det, är... det kanske också det har att göra miss... med lite att sjukdomen också har blivit så pass känd och omtalad. Mikael. Ja. Alltså att det har varit en del, profilerade, alltså en del kända personer som har drabbats av den. Ja, det tror jag också. Ja. I och med att de och liksom, Man har hunnit med det där under de där åren och, och kunna beskriva hur... hur ja, hemskt! Får jag väl säga. Man, det handlar ju om att göra det bästa av en, av en fruktansvärd situation. Mm. Men... Så att 90 procent har ju en mycket mycket dyster prognos, men inte alla. då. Mm. Och Vi har pratat lite om eh, de här... Eh, när, hur många det är. Det är alltså bara 220, men det är, ju, det är mycket ändå. Eh, och De flesta har debut runt eh, 60 års ålder. Då. Det finns de som har det, får det mycket mycket tidigare. Men Hur kommer eh, det sig att det är så sent? då? Ja, alltså, det, det är, Mekanismen det är lite oklart. Man vet att det blir... Eh, proteiner som klumpar ihop sig, som är felveckade, som formar sig tokigt på grund av olika enzymer som inte fungerar som de ska. Och Och då kommer de i närheten av... Och det tar tid att utveckla, men sen verkar det som så att när de här proteinerna väl har börjat klumpa ihop sig då blir det en snabbare, ett mycket snabbare förlopp av sjukdomen. Mm. Så att det är... Det, det är komplicerat och vi har inget som helst bot. Det finns en massa olika teorier var som vad är uppkomsten. Det finns alltså en liten ärftlig komponent, kanske en, en 10% där man kan säga att det är en tydlig ärftlig komponent. Men sen så finns det den stora gruppen av ALS-patienter, där vet man inte riktigt varför det kom. Då. Nej. Eh, och då som tyvärr så är den ju då obotlig. Men som i, i några fall då så har den en, ett annat förlopp som för Stephen Hawkins mm. till exempel då. Eh, och så finns det bromsmediciner som då förlänger överlevnadstiden där, eller tiden tills dess att andningsmuskulaturen börjar svikta. Mm. Vilket är också en situation som man hamnar i förr eller senare. Det är det som gör det. Nämligen så att när andningsmusklerna inte orkar och de förtvinar när man inte orkar andas, då får man i sig syre så det räcker ofta. Men man orkar inte andas ut koldioxiden. Och då, så som, då får man någonting som kallas för kolsyrenarkos, eller får vi väldigt höga nivåer av koldioxid. Eh, och då blir man medvetslös och så somnar. Man. Mm. Eh, men man har, det finns ju mycket andra problematik, i synnerhet om man har symptom från mun och svalg, och det är slem. Och så att det är att andningen försvåras. Försvår, mm. Det är ett komplicerat förlopp och, och ett, ett väldigt stort lidande, naturligtvis i synnerhet i slutskedet. Då. Mm. Hur går det då med, med alltså, forskning och förhoppningen om botemedel och sådär? Ja, det går ju eh, ganska eh, trögt. Men jag tänkte att jag skulle visa den här bilden som är lite, som är lite ho, ho, f, det. hoppingivande. Det mm. Ice Bucket Challenge mm. som var för något eller några år sedan som, där man lyckades samla in... Tidigare hade man samlat in någon miljoner dollar per år och sen så var det den här som en del tyckte var lite tramsig och oseriös och Man tog kända personer som hällde en hink isvatten mm. över sig och sen donerade. pengar. Mm. Och Men Det då... blev ju enormt viralt över hela världen. Ja, just det. Och mycket pengar vart det. Är över 100 miljoner dollar som har gått mm. till forskningen. Då, så att Det Oj. forskas på många olika nivåer. Och det det är ju spännande, därför att eh, det finns ju likheter då med alzheimer, med Parkinson sjukdomar- eh, eh, när man får andra proteinklumpar i närheten av järncellerna som inte ska vara där. Och man undrar ju, Varför blir det så? så? Man lägger in mycket forskning på dels att kunna försöka stoppa bildandet av de här proteinerna, som man vet, eller att kunna forsla bort dem. Mm. Sen så så är det ju så här med behandlingen, att den inriktar ju sig på att göra de symptom som man får... Att underlätta och göra dem mer fördragbara. Mm. Så att, så att man har, om man har till exempel väldigt mycket slembildning och inte kan göra sig av med den så att man kan få mediciner som, ger, som begränsar bildandet av slem. Och, och så här. Så att, men det finns en enda medicin eh, som heter Rilusol som, som då bromsar upp förloppet. Mm. Men Det låter på dig som att det är rätt långt ifrån att hitta ett botemedel. Ja, att det är det. Ett botemedel är är långt att hitta. botemedel nog man måste mm. förstå det. Och sådär. Så att Det är en, en väldigt lång väg kvar mm. att gå. Och Det behövs naturligtvis mycket mycket pengar och satsning för att få komma till rätta med det här fruktansvärda tillståndet. Mm. Ja. Alltså. Men en hel del bromsmedicin finns? Ändå att, att ja, ja de, en finns mm. det. Och det är annan enda? Ja. Och det här är också ett väldigt dilemma. Och det här är, ja, vi pratade ju lite innan vi började här om det här oerhört svåra eh, när man har en väldigt kraftigt progressiv sjukdom där man upplever att allt går ut för mm. När vill jag att det här ska ta slut? Jag säger en del, Det är klart att alla vill leva så länge. som möjligt. Nej, det är inte så. Jag har träffat massor med patienter som säger att det räcker nu. Jag vill inte vara med längre. Kan jag inte andas så vill jag inte ha respirator. Och det här är svårt för mig många att förstå. Så att det, är en, det är en jättestor diskussion om den, den palliativa biten också. Mm. Och hur vårdar man här? Vi det hinner ska... vi inte avhandla här. Ja, men Vi var. ska Nej, puffa för fråga. fråga i alla fall också. Så ställer era frågor till Mikael för han kommer tillbaka i programmet. fragga.doktorn.tv4.se och då kommer kanske det här komma upp också. tisdag så kommer ett nytt avsnitt av Läkarpodden ut, som vi gör tillsammans. Dr. Mikael. Ja, Vi vill uppmärksamma både vanliga och ovanliga sjukdomar och göra symptom och behandlingar lättare att förstå. Det kan handla om allt ifrån benbrott till psykisk ohälsa. Och vill ni komma i kontakt med oss så kan ni göra det på vår hemsida, via mail eller på vårt Instagramkonto. Hoppas att ni vill lyssna. Läkarpodden hittar ni på Acast, Itunes och TV4s hemsida.